I know what you're looking for. A one-stop shop for all your video projects. A platform where you can produce and edit your content. And where you can make your film productions interactive by adding clickable products. I think that would look great on you. I just wish I thought of it sooner. Anyway, go live and get your audience involved with live questions and polls. Where do you think I should go next? Really? Definitely. But I want... Because that's what it's all about. Connecting directly with your audience, with your customers, through video. So, a quick recap. Video production, editing, live solutions, interactivity, polls, and many, many other creative tools for your business. All brought together in one super smooth solution. Qbreak. Välkomna till denna lite speciella rapportkommentar i samband med att Qbreak släpper sitt delårsresultat idag. Vi har valt att kalla det Lunch and Learn för att tanken är ju att ni ska få lära er lite mer om Qbreak och marknaden för videotjänster och streamingtjänster så här under lunchtimmen. Och innan vi kastar oss in i det så vill jag bara påminna tittarna om att vi har igång live-chatten här bredvid så att ni kan lägga in frågor direkt där under sändningen. Och jag har även med mig ett gäng frågor som har kommit in via mail. Och med det sagt, med oss här i studion så har vi Fredrik Fagerlund som är vd på Qbreak och även Johan Widmark som är aktieanalytiker på Emerger som bland annat täcker Qbreak då. Välkomna båda. Tack. Tack. Ja, om vi börjar med dig då Fredrik. Idag släppte ni er första delårsrapport som noterat bolag på NGM. Hur känns det? Kanon, ja. Faktiskt. Ja, men det är ju fantastiskt. Det är ju någon sorts liksom, företagets version av någon sorts bucket list man kan ticka av här att bli ett noterat bolag. Vi kan ju också göra det när vi summerar perioden. Att vi också gjorde en världsunik introduktion med det vi kallar för live IPO. Där vi genom interaktiv video tillät våra aktieägare att teckna sig live i en livesändning genom interaktiv video. Så det var ju fantastiskt kul grej att kunna summera. Sen har det väl hänt roliga grejer sedan dess också. På kundsidan kunde vi faktiskt glädjande nog summera liksom hela perioden med en rekordstor kundtillväxt om hela 26%. Vilket borgar för en otroligt god framtida tillväxt också i bolaget. Mm. För de som inte känner till Qbreak så bra, kan du berätta lite bara väldigt kortfattat om vad det är ni gör? Hur tjänar ni pengar? Ja, men vi är ju ett streamingbolag i en SaaS-form, det vill säga vi levererar en videoplattformstjänst till kunder inom privata och offentlig verksamhet för att hantera all deras rörlig kommunikation. Sen kan det vara olika tillämpningar inom det, där har vi exempel på videoshopping och vi har intern kommunikation, vi har live-events och allt möjligt, beroende på vad, där video gör nytta, där ska Qbreak finnas. Just det. Och ni gjorde en kapitalanskaffning också då i samband med den här börsnoteringen under andra kvartalet. Stämmer det? Det stämmer bra det. Det stämmer bra. Och det var i två faser. Dels tog vi in ett kapital strax innan det och sen så gick vi till börsen och gjorde en kapitalanskaffning där vi släppte in också allmänna ägare i det vad gäller live IPO:n då. Och den gjorde vi via den här som jag pratade om, den här världsunika live IPO:n där man kunde så att säga titta på videosändningen i videospelaren, klicka på en knapp och direkt köpa aktier. Och det visar kraften lite grann av att man utmanar gamla normer hur saker och ting har gått till och fylla i blanketter och skicka in och vänta. Nu gick det direkt, rakt in i videosändningen med hjälp av vår teknologi. Just det. Och, så ni har tagit in då 50 miljoner totalt sett i samband med IPO:n. Och ni har ju gjort en del investeringar också. Det syns ju om man tittar på siffrorna i rapporten. Rörelseresultatet minus 5,6 miljoner för kvartalet. Omsättningen landade på 14,5 för halvåret. Mm. Hur ska man se på de här siffrorna? Vilket sammanhang? Ja, till att börja med så ska man ju se saker och ting vad gäller SaaS-bolag långsiktigt. Men vi är ett SaaS-bolag med, om man summerade fjolåret, med hela 92% av vår totala intäktsbas kommer från SaaS-tjänster. Och det gör vi med våra 100 kunder som vi nu dessutom har vuxit. Då. Sen var det så att under perioden så har vi enligt plan också jobbat med att fasa ut en del gammalt arv som har funnits med i bolaget sedan tidigare ägare och liknande. Och det har drabbat lite grann vår topline, vår nettoomsättning i det fallet då. Dessutom finns det värt att tillägga att vi har en lite negativ valutaeffekt vad gäller Danmark och Norge med oss som drabbar oss på topline i det fallet. Då. Det slår både också på våra marginaler, om vi tittar som du nämnde på rörelseresultatet. Det är värt att notera dock när man summerar halvåret att vi gjorde noteringen vad gäller emission och noteringskostnader. Så att
Det rensade resultatet från de extraordinära posterna kopplat till noteringskostnader var ju minus 2,5 på perioden då. Och det är fortfarande ett negativt resultat, men det är också helt i linje med de satsningar vi gör för att accelerera teknikutvecklingen, anställa folk och så vidare. Så att det kommunicerade vi även i memorandum att det kommer inte ske en tillväxt från dag ett i den här satsningen, utan den kommer långsiktigt i takt med att SaaS-intäkterna successivt ökar också. Mm. Vi har fått in en fråga här från Jonas som frågar just att om du kan ge lite ytterligare detaljer kring er SaaS-tjänst i rapporten och hur intäkterna ser ut där. Alltså hur stor del är SaaS-intäkter? Och... Ja, det fluktuerar lite grann från kvartal till kvartal. Vi är i en affär som är lite säsongsbetonad och lite förenklat så kan man säga så här att en sommarperiod så går typiskt sett våra intäkter ner lite grann därför att folk är lediga, man konsumerar inte video i samma utsträckning. Och då påverkar det graden av SaaS-intäkter också. Men man kan säga att vi ligger fortfarande i häraden någonstans 90-80% av våra totala intäktsbas är SaaS-relaterade intäkter. Så det är fortfarande väldigt, väldigt högt jämförbart mot andra bolag. Ja. Jag hoppar lite bland frågorna. Vi har fått in väldigt många på ett helt annat ämne. Finns det en förvärvspipeline redan nu och hur ser det ut? Ja, exakt. Jag skulle ta upp en lista och säga att den ser ut så här. Ja. Vi jobbar väldigt, väldigt fokuserat och strategiskt med förvärvsprocess. Vi har en förvärvsprocess. Vi har etablerat en förvärvsprocess i samband med att vi gjorde den här kapitalanskaffningen. Så att förvärv är definitivt med på vår agenda. Jag kan givetvis inte här och nu säga att det är exakt vilka bolag och sånt vi i dialog eventuellt tittar på. Då. Mm. Men att den finns där, tveklöst. En till fråga från Tobias här. Hur stor del är valutatapp i omsättningen? Ja, jag har inte exakt siffra på det i huvudet. Det skulle vi kunna återkoppla mot marknaden med. Men det rör sig någonstans i härdan kring 5% om vi tittar på det. Så att det är ändå en väsentlig del som har drabbat oss under perioden. Mm. Vi matar på här med frågor från Tobias. I vilken takt kommer ni att öka antalet anställda? Ja, det är en kamp om att få rätt kompetens också till marknaden, det ska man ha klart för sig. Specifikt inom teknik, duktiga utvecklare och sånt rycks i av alla. Så att det är svårt att säga exakt vilken takt vi kommer göra det. Men vi har redan etablerat ett gäng rekryteringsprocessen som ligger ute på marknaden idag. Så att det är väl också en shout-out till folk som kanske känner folk som känner att man vill in i ett spännande bolag. Be dem att kontakta oss. Men det kommer komma ett tillflöde av rekryteringar inom både försäljning och inom teknikområdet inom kort. Ja, spännande. Kan du berätta lite om vilka kunder ni har och vilka nya tjänster som ni satsar på nu? Ja, då har vi till exempel kommunicerat lite grann också under de här perioderna. Vi glädjande nog kunde kommunicera två stycken väldigt fina affärer som vi är stolta över, med bland annat med Danske Bank och med det norska Stortinget, alltså deras riksdag. Det är två kunder som är väldigt prestigekunder, krävande kunder som de ska vara och bör vara. Ställer höga krav på kvalitet, leveranssäkerhet men också på datasäkerhet som ett hett område i dagsläget. Mm. Det är två kunder som är verksamma både i privat sfär men så att säga bank och finans är vi inne i. Vi är inne i offentlig verksamhet. Som du vet sedan tidigare så är vi inne bland annat i videoshopping mot e-tail och e-commerce-marknaden. Då. Så att där, som jag sa tidigare, där video skapar mervärde, där gör nytta, där ska Qubrick finnas. Och det kommer vi se ytterligare områden över tid här, där vi också tar oss an i nya områden. Videoshopping är kanske det senaste tydliga lysande exemplet. Mm. Om vi går in på videoshopping då, det är ju ett hett område. Vi har fått en fråga här också. Finns det stor konkurrens på det här? Ni har varit uppe mot till exempel Bambuser i upphandlingar. Mm. Ja, upphandlingar, det här är ett område som sällan just nu så att säga, formellt upphandlas, men det är klart att man ställs mot varandra ibland. Och vi hade ju glädjande nog, kunde vi kommunicera två fina avtal som vi tecknade under perioden här med både Polen Pyret och J-Trade Group, som är två liksom ledande aktörer, måste man säga, inom deras respektive nischer inom commerce-delen då. Sen har vi givetvis slutit flera avtal och flera dialoger där ute. Men visst ställs vi mot bland annat Bambuser och även andra inom området. Vi börjar se aktörer som tar sig in med olika typer av erbjudande i det området. Jag skulle fortfarande vilja slå ett slag för att jag anser att Qubrick har det bredaste erbjudandet på marknaden för retail e-tail. Videoshopping har blivit ganska symptomatiskt med live videoshopping. Därför att det är en stor kraft i det. Man jobbar via influencers eller andra. Men det är en del av en kundresa. Det är inte alla kunder man når genom live videoshopping.
Det vet man ju själv. Man kanske lägger sig i sängen på kvällen, läser en bok, tar upp sin telefon och vill titta på någonting man vill köpa. Det är inte så att det är en livesändning som går där och då. Och därför jobbar vi med att också kunna leverera videoshopping 24 timmar om dygnet via on demand, alltså förinspelad video som du konsumerar när du som kund vill. Så att jag tycker att vi har kommit med en bra bit på vägen där och vi kommer fortsätta addera funktionalitet till det här breda erbjudandet. Och det är framförallt det som våra kunder hittills sett har reagerat väldigt, väldigt positivt på i kontrast till att kanske bara jobba med live videoshopping. Mm. Intressant. Du tog med en video också som förklarar lite mer om interaktiv video och hur det används inom bland annat videoshopping. Så låt oss ta och titta på den. Mm. Video är video. Det kan vara något rörande, inspirerande, engagerande. Något helt fantastiskt. Det här vet du, eftersom du konsumerar så mycket av det varje dag. Video brukade vara en ensidig konversation. Men med interaktiv video har vi äntligen lyckats stänga gapet mellan kreatör och tittare genom att tillåta meningsfulla klick, drag och tangenttryck inuti videospelaren. Tänk på det som två lager av information där din video är basen och det interaktiva lagret ligger ovanpå. Tillsammans skapar detta en videoupplevelse bortom traditionell storytelling. Äntligen kan tittaren bestämma vad de vill se och hur berättelsen ska avslutas. Och att göra en interaktiv video är inte alls så svårt som man kanske kan tänka sig. Speciellt inte med Kubrick Interactive Editor. Addera en ny dimension till video med Kubrick Interactive Video. Ja, intressant. Jag ska få in dig, Johan, snart också på det här. Men frågorna trillar in här från chatten, så jag tänkte jag betar av ett par av dem med dig först, Fredrik, här. Vilken annual recurring revenue hade ni vid utgången av Q2? Ja, nu blir jag ju satt lite halvt på pottkanten här. Vi ligger i häraden fortfarande som vi rapporterade kring memorandum, ungefär kring den siffran. Och den, som jag sagt, den har pendlat lite grann och vi kommer mäta den och redovisa den framöver mer tydligt per kvartal. Mm. Till början med så kommer vi göra det på årsbasis här i början nu. Men vi ligger i häraden av det som kommunicerades i memorandum, vilket var runt 2 miljoner plus. Mm. Var ligger övriga kostnader någonstans som ni har redovisat? Övriga kostnader, om man tittar i, om man dyker ner och grottar in sig i resultaträkningen. Så, som jag nämnde tidigare så påvisade vi på halvåret ett minusresultat på rörelsenivå på minus 6,1 om jag inte minns fel. Där ligger ungefär 3,7 här förligt till notering och emissionskostnader. Vilket gör att vi får ett justerat rörelseresultat på minus 2,5. Förvisso fortfarande negativt, men helt i linje med den plan vi hade tänkt på också. Tittar man på rörelsens kostnader och så vidare så handlar det ju till stor del om personal givetvis. Mm. Det är liksom humankapitalet som är viktigt för oss i vår verksamhet. Just det. Och på kostnader här också, hur kommer CapEx framåt, kommer ni öka den för kommande tillväxt? CapEx är vad jag tycker personligen själv ett mindre problem för oss som verksamhet. Vi har en väldigt, väldigt god bruttomarginal fortfarande i affären. Och den kommer vi fortsätta trimma på. Men den kommer ligga någonstans, pendlade någonstans mellan 70-80%. Det gör att vi är liksom en effektiv maskin. Det vill säga du stoppar in, får vi ut väldigt mycket sen att jobba med då. Så att CapEx-delen är en väldigt, jag ska säga att den är försvinnande. Den finns där, men den är väldigt, väldigt liten då vi är ett tjänsteföretag. Mm. Okej, nu är det dags för dig då, Johan. Hur ser du på den underliggande strukturella utvecklingen för det här videosegmentet? Alltså det är en jättespännande bransch där. Jag tycker att det rör sig väldigt mycket nu. Och jag tror att man behöver zooma ut lite mer för att förstå det då bara från Kubrick. Att det, generellt så är det ju en stridström av bolag som börjar liksom ansluta till det här och ha en mer strategisk syn på video och hur man jobbar med det. Och du ser att de kommer från alla möjliga håll, att precis häromdagen så lanserade Facebook det här Horizon Workrooms som är också någon form av mötestjänst. De har vidareutvecklat VR-tjänsten till någon mötestjänst och Breakit tyckte jag var väldigt roligt här i somras, eller intressant då när de rapporterade att Bambooser, som vi har nämnt här, också hade varit intresserade av att förvärva det här brittiska Hero som köptes av Klarna istället. Och då har en betaltjänst jätte online som är på väg in i det här segmentet och ska bli någon form av liksom fullfjädrad shoppingmotor online. Mm. Och
vill ha videokomponenten då. Och bara, första gången jag hörde talas om Breakits namn faktiskt var när jag var på EFN som ju är Handelsbankens egen nyhetstjänst, finansnyhetskanal. Och där var Cubic in och då är det en bank som är inne och vill ha egen på något sätt plattform och infrastruktur i det här segmentet. Och alltså du har en bank, du har online-tjänstebetalningar, du har sociala medieföretag och så har du de här shopping, detaljhandel, retail. Alla de här är in och liksom rör sig in mot det här området. Och jag tycker att det här visar också att alltså, det finns inte en alltid... Det är många som har ett intresse som sträcker sig bortanför att bara köpa tjänsten video. Mm. Utan att man har något mer strategiskt förhållningssätt till det. Det finns en ganska, vad kan man kalla, icke-linjär affärslogik i liksom hur man ser på video. Och jag tror att det här kommer göra att alltså, ramarna för branschen är ännu inte satta. Och det kan ta vägen åt flera olika håll och kommer antagligen bredda ut i många olika vertikaler och segment som... Ja, så jag tycker det är en väldigt, väldigt spännande utveckling som sker just nu och det är många aktörer som rör sig i det här området. Mm. Yeah. Och för dem, Cubic är ju ett ganska nytt bolag på börsen och för de som inte riktigt har så bra koll på det. Du täcker ju Cubic, vad anser du att det är deras edge? Ja, edgen är ju liksom att man kan erbjuda någon tjänst som kunderna liksom... hittar ett bra sätt och ett bra användningsområde för och det tycker jag liksom att man har kommit in med värdeaddeande erbjudanden till, till exempel det här som offentliga, många offentliga kunder har behov av att texta stora mängder video på grund av liksom regelverksmässiga förändringar och så här. Och det är ju en edge gentemot den sortens kunder och så där. Det kundregistret med liksom offentliga verksamheter och så där som Cubic är starka på, är det viktigt att de har det? Är ju, jag tror att det är en av många potentiella, liksom, eller inte, det är ett jättesegment såklart. Och en av de liksom stora segment som håller på liksom att vakna upp inför det här med video och ska implementera det på en massa områden. Och offentlig förvaltning är ju en jättekund såklart. Mm. Hur, om vi fortsätter lite på att Cubic är ett nytt bolag på börsen då, och på den tesen, hur ser du på börsklimatet just nu och intresset för nya introduktioner och så sen ja, Cubic kom ut? Ja, generellt sett har det varit ett otroligt starkt börsår och många IPOs som har kommit till börsen då, 2021 såklart, och sen så kanske det har varit en viss avkylning här under sommaren, men jag tror ändå att liksom generellt kvalitet har klarat sig generellt bra då. Och sen beror det, tror jag, liksom, det är svårt att ge ett generellt svar, utan det beror ju mycket på faktorer som är specifika för enskilda bolaget och enskilda situationen. Och jag menar, som är Cubic, de har vända ner till 4 kronor, dubblades därifrån och sen hamnat, idag är vi någonstans mitt däremellan. Men det är svårt att ge ett generellt svar för hela marknaden så här, men otroligt starkt intresse är det ju, det är inget tal om. Mm. Vi fick lite frågor här på chatten också. Jag tänker att vi kan bolla den frågan till dig också. Cubic har ju en hög andel SaaS-intäkter. Hur värderas SaaS-bolag gentemot andra bolag som inte har återkommande intäkter på andra sätt? Alltså, jag tycker det är spännande. Man ska förstå två saker med SaaS-bolag. Att det här med SaaS-bolag är inte liktydigt med återkommande intäkter. Det finns ju en massa bolag med återkommande intäkter som Telia eller Tele2. Som ju har de här defensiva kvaliteterna i intjäningen som minskar risken. Men SaaS-bolag har ju den unika egenskapen att det har både de återkommande intäkterna, de defensiva egenskaperna, men också as a service, alltså skalbarheten som gör att du kan skala de här väldigt mycket. Och den kombinationen förtjänar ju såklart en mycket högre värderingsmultipel, vilket de allra flesta SaaS-bolag också förr eller senare blir belönade för med detta. Jag ska få in Fredrik också på det, för jag har fått in en fråga på chatten också. Så här, kan du utveckla lite det här, er affär och potentialen till offentlig sektor, kommuner, landsting, universitet etc.? Mm. Ja, men det är en relevant fråga som jag är på väg att kommentera här, Ivar sa. Det vill säga att det är en stor verksamhet för oss idag. Det är en stor del av vår affär riktat mot offentlig verksamhet. Av typiskt sett skälen av att all offentlig verksamhet är ju till för att stötta oss som medborgare. Och det är bara att titta vad som händer för oss som medborgare. Titta på den yngre generationen och titta på vår generation, om vi nu kan kalla oss för yngre fortfarande. Men det är att, vi kräver ju mer eller mindre att information görs tillgängligt på ett enkelt sätt. Ingen går längre in och läser långa dokument om hur man gör någonting i någon sorts skattefråga eller vad det nu kan vara för någonting. Det här vill man och förväntar sig att det ska serveras oss.
Och det kommer vi ju än mer se framöver när vi får liksom Snapchat-generationen som kommer ut som liksom bara matade med saker och ting. Mm. Så det är över tid tror jag att stat och kommun är en enorm affär och vi kommer vara positionerade där och vi strategiskt sett gör det redan idag med fokus på datasäkerhet. Vi kan leverera en garanti på att den datan som hanteras, den finns i Sverige i det här fallet då. Genom våra egna datacenter, där man till exempel ser YouTube eller andra aktörer som får lite utmaning här. Och inte minst den debatten som har skett nu med, till exempel, inte för att hänga ut Microsoft som gör en bra tjänst. Men man får en liten regelmässig problematik då. Mm. Börjar trilla in lite frågor till Johan här också. När når kursen 10 kronor? Vi låter det kanske passera på den. Det är kanske de som skriver här som ska svara på det. Ja, exakt. Men en annan fråga här då, som har kommit in till dig. Vilken är din syn i diskrepansen i värderingen mellan Bambuser och Kubrick? Nu är jag ju bara inte alls bekant med Bambuser på samma djup som jag är med Kubrick. Jag ska begränsa det till att jag ser en väldigt hög omvärderingspotential i Kubrick i takt med att det bolaget uppskattas för de defensiva kvaliteterna, de återkommande intäkterna och också den här potentialen att delta i den fortsatta strukturomvandlingen i hela videomarknaden. Mm. Och en följdfråga på det då som kom in här också. Tycker du att Kubrick är undervärderat i jämförelse med liknande noterade bolag? Alltså, vi ser ju ett värderingsstöd på några års sikt för nivåer som är högre än det här, absolut. Man kan ju gå in och läsa våra analyser på emergers.se där vi publicerar då värderingsresonemang och så vidare. Men där kan man i alla fall läsa då att vi ser ju en högre potential i kursen än vad det står idag, definitivt. Mm. Vi börjar närma oss slutet på den tiden som vi har här. Vi har fått en del frågor om konsolidering i branschen. M&A och om man jämför lite med spelbranschen då till exempel, det här är en fråga till er båda. Finns det möjligheter till upprullningscase som vi har sett med till exempel Embracer inom video då? Jag låter dig börja med det. Ja, spännande fråga. Nu är inte jag expert inom spelvärlden och specifikt Embracer då. Men att det finns konsolideringspotential, det är jag övertygad om. Och jag tror att det också är ett måste. Det finns en fragmenterad marknad med ett gäng aktörer som antingen behöver ta klivet eller acceptera att man är kvar på samma plats som kanske blir utmanad av andra aktörer. Så att konsolidering, 100% ja. Sen kan jag inte riktigt göra jämförelsen fullt ut med spelbranschen på det sättet. Mm, Johan på den? Jo men absolut, och nu kommer jag inte ihåg vad frågan var, men jag tror att det finns en jättepotential för Kubrick när det handlar just om de här frågorna som man är intresserad av då, med omvärderingspotentialen och så här, så är det en tydlig trigger. Om man kan... Frågan var alltså om konsolidering i branschen genom video, om vi kommer se ökad konsolidering. Ja men det tror och hoppas jag, speciellt när det finns välkapitaliserade aktörer som kan delta i den och driva i den. Och, det är liksom en trigger också för en omvärdering av Kubrick om man kan delta i den på samma sätt som vi sett andra upprullningscase där man kan göra de här formerna av multipel arbitrage som i princip är att trycka pengar för aktieägarna om man lyckas köpa till en lägre multipel än man själv värderas. Så att, och där tror jag att vi kommer också se mycket strukturaffärer i sektorn just på grund av de här liksom strukturella förändringarna och vindarna som blåser generellt och internationellt också. Så det ska bli jättespännande att följa liksom vad Kubrick tar för roll i den här processen. Mm. Vi har många frågor, kommer inte hinna till alla under den här sändningen. Men om folk vill kontakta er direkt med specifika frågor, når man dig Johan? Via kontaktuppgifterna som vi hittar på emergers.se på vår sajt där. Så vi är mycket mottagliga för alla frågor, så det är bara att höra av sig. Ja, och Fredrik, har ni någon IR-brevlåda? Absolut, en IR-brevlåda. Gå in på kubrick.com och sen har vi en Investor Relations-sida. Så det är bara till att höra av er. Det uppmanar jag mer än gärna. Mm. Spännande. Med det så får jag då säga tack så mycket Fredrik och Johan för att ni var med oss idag. Och tack så mycket till alla er som tittade också och ställde så många bra frågor. Vi ses nästa gång.